Mackan är tillbaka. Jag hatar skriva över mitt liv på sådär papper. Men jag vet inte att det här är farligt bara för att det står att man kan dö. Ja, nu kör vi. En helt ny säsong. Yeah! Yeah! Nej, Mackan, jag pallar inte det här. Med 99 nya...
Thank you.
Thank you.